Och kasta grejerna på foten där. Let's go. Första grejen är 11 någonting. Okej, är du redo? Nej. 1, 2. Bruh. Vad fan gör du? 1, 2, 3. Hur känns det? Känns det bra? Prata inte i micken och få en flack. Primer. Är du redo? Nej. Sadora blush. Let's go. 2. Honor. Men sordo. Det gör inte ont. Nej. Det är grejen. Det finns fortfarande te. Okej, 1, 3. Fuck it. 500 likes, vi gör del 2.